This is for all the girls out there. Alla brudar upp med händerna för Erik och Mackan. Science boy! Vad sa du? Jag sa ingenting. Okej. Okay. 8 sekunder till tagning. Byta med Erik. Byta också Erik. Vad är det, Mackan? Bort era krigsbåtar, vi är inte era undersåtar. Vi gillar inte skatten, så du sa plask i vatten. Vi dressar upp oss, vi är mycket indianer. Vi vill vara själva fria, vi vill vara amerikaner. Djur och vid under, du hoppas på under. Du korsar Atlanten, väjde undan för branten. Kom det med, om inte industri. Det är fan keff, men det är ingen dunderträff. Det är billigt te, men var inte det som välde fram skratten, den här jävla skatten. Vi är arga, vi vill ej betala tull. Inte ens för te, nej jag fan vill det. Jag trött, så nu är det blött. Det slängde vi bort, blått jag sort. Det var early grey, men skylla på mig. Jag gjorde helt rätt, och allt på rätt sätt. Jag vill ha dig, Julie, men av det fanns ingenting. Patte fick ni, nu har vi eget språk. Ni var dumma, vi blev arga, det blev ett stort bråk. Men nu är vi fria, vi har en egen stat. Och vi är nu inte längre någon taxa på mat. Med fransmännens hjälp, fram i vårt krig. Klockan 8 på 6 börjar Champions League. Det är allt för oss. Nu vill vi bara långt bort härifrån. Nu är det dags för lite roligt eftersnack. Jag heter Henrik och jag är Eriks lillebror. Jag är Erik V. Alltså Vettedal. Kan jag ha ljud?